slip dig i huvudet bara så här. Shit. Vi ska aktivera turrets. Hur fan aktiverar man dem där? Jag hittar fan inte den knappen. De knapparna till turret, är de uppe eller nere? Vad fan hittar ni dem sist ni gjorde? Oh shit, massa liv överallt. 36 000 damage vapen, vilka?
Och jävlar vad lila skit ni är åt det. Jävlar. Hoppas jag får sånt vapen jag vill ha nu. Endgame tutorial. Endgame fick jag fram nu. Ritlev 13 like daily missions and earn Phoenix credits. Spend Phoenix credits special gear vendor. Ut alla questen. Check for updates. New endgame PvE and PvP content will be added regularly. Det gillar vi. Ja, det här var nog sista missionen. Ja. Det kändes som den sista boss med helikopter. Ja. Och så en miljon loot också.